För mitt i sommaren, det är mitt hjärta, det står i lågor. Solen skiner och stänker glitter på vikens vågor. Man så belåten, styr ut med båten, det är hon och jag som sticker ut en eftermiddagstur en hög sommardag. Och tänk vad härligt när man från vardagen får försvinna, bara njuta, låta timmarna rinna. Man står och tänker som så, det här är livet ändå. Och redan nu faller skymningen på. Över sjön från en vik hörs det dragspelsmusik. Det är båtklubben som har dans nere vid Flottsbron. Denna ljuvliga kväll är det Ragges kapell som på dragspel spelar värre än jularbo. Och vi lyssnar ett tag till musikens behag, men så gör vi en liten sväng ner mot lilla ön. Luften ljuvlig och skön, allting är som en dröm. Denna afton vid Tulling.